Vi ses för han kommer in sensationellt. Han leder på 6 poäng. Och vi kommer att följa med honom här. Han kanske kan få vinka in honom i depån här. Han är, ligger mycket bra till före fransmännen och danskarna. Och vi, han kommer in, vi kanske kan få stå, höra lite. Stopp, hallå, hallå. Kanske vi kan få höra lite grann hur det har gått idag. Ja, ni lär ju leda inför sensationellt det här. Nej, jag kan fan stå med den jävla ärtgärna. Stäng åt helvete. Jaha, vi återkommer senare med en liten rapport möjligtvis då. Har ni trimmat däcken? Stäng åt helvete för fan. Stå med den jävla råttapa.